Friday then. It's Saturday, Sunday, what? Vi är tillbaka. Välkommen. Med julkalendern som är här på Inet varje dag. Och idag, Simon, så är det dags för lucka nummer 9. Nummer 9? Jajamän. Herregud, har vi kommit så långt redan? Ja. Ni vet ju vid det här laget hur det funkar. Du kan gå in på länken här nere i beskrivningen för att vara med och tävla varje dag om riktigt fina vinster från en massa olika tillverkare. Och varje dag klockan 10.00 så kommer det ju en ny lucka som presenteras. Men där hittar du även dagens erbjudande som är riktigt schyssta deals. Så missa inte att spana in dem med, även om du kanske bara är där för att tävla. Men Simon, en ny lucka betyder ju också ett nytt rim. Woohoo! Jag har tänkt att jag ska ta och rimma för dig idag. Åh, jag är så taggad. Och den här luckan är en sådan som kommer med flera olika paket. Jag har bara två paket här, men det finns ett till. Ett tredje ett paket. Ett till? Mm, exakt. Och det är alltså ett kit med prylar. Mm. Och du får ju självklart ta och gissa vad det här kan vara efter jag har läst upp rimmet. Men det får ni också där hemma göra. Så pausa videon när jag har sagt rimmet och skriv i kommentarerna vad du tror att det är för någonting. Nu har jag svetsat dina öron. Gladiatorerna är redo. Ja. Jag är redo. Simon. Mm. Fredrik. Datorexperten är van vid dån. Processorn får inte brinna. Lösning är ju paket, modell hård, om rundan vår gamer vill vinna. Kylning som håller sig tyst hela dagen. LED lyser upp både mesh och gran. Pure Base lyser upp nätaggregaten. Den med Be Quiet håller sig vaken. Ja, det var en liten julsaga där. Ja, du tog med på en resa. Ja, verkligen. Ja. Absolut. Jag känner mig lite tyst. Tingling i fingrarna. Så där. Det är bra, du sa ju Be Quiet. Yeah. Du sa Pure Bass. Ja. Och det var det jag liksom haffade. Liksom. Ja. Så att Pure Bass är ju ett chassi. Mm. Men du sa ju också något i början där med att de är brinnande, det ska liksom inte smälla och något med processorn kanske. Mm. Det var någonting där. Vi säljer ju inte eld här på Inet. Mm. Än. Inte än. Men. Ingen flamethrower eller något sånt där. From Be Quiet. Det är inte det. Nej, okay, ja. Nej, men det är ju faktiskt prylar från Be Quiet. Ja, alltså jag vet att det är en processorkylare. Mm. Det tänker jag att jag rissar på. Mm. Och ett chassi. Ja. From Be Quiet. Ja. Ja, men nu är det ju tre paket. Och jag kan inte gissa på det tredje. Alltså jag har ingen aning. Så jag tycker att öppna. Vi tar och öppnar. Vill du ta det här paketet? Ja. Grymt. Snyggt. Och det här var faktiskt det som jag inte kunde gissa mig till. Vad kan du presentera vad det är för någonting? Det här är Be Quiet's Pure Power 11. Ett 1000 watts nätaggregat med 80 plus gold. Så det är sjukt kvalitativt nätaggregat som håller sig riktigt, riktigt tyst. Supernice. Skitcoolt. Och här har jag en PureRock 2-kylare. Det var ju processorkylaren som satte det. Och sen så är det lite extra fläktar också. Light Wings heter de, kommer ju med RGB-belysning. Man kan ju byta ut då fläktarna på den här kylaren till de här fläktarna istället om man skulle vilja det. Men vi har en grej till. En till grej? Jag tar de här så länge då. Precis som du förutspådde. Pure Base chassi. Ett riktigt schysst chassi med bra luftflöde, snygg meshfront med lite RGB-belysning och sådär. Vi har en video på den som du kan spana in här uppe någonstans. Men allt det här vinner du i dagens lucka. Och var går man in och tävlar, Simon? Man gör det i länken i beskrivningen eller så går man in på inet.se/julkalender. Precis. Sen presenteras vinnarna varje torsdag nu på dubbelklick. Så missa för guds skull inte det. Klockan 5 varje torsdag i december. Mm. Och imorgon så är det ju dags för en ny lucka. Det är så det. Så vi syns då. Det gör vi. Ha det bra.